Andersson. En bra passning till Hasen. Jag vet inte hur genomtänkt det var, men det spelar ingen roll, för här kommer Hasen och kommer han vann av avslutet i mål! Det är kvitterat! Marka Hamano snappar upp en lös ledig boll i straffområdet och skickar upp den i nättaket. Han visar vilken klass som slutar när. Ett tillslag, vänsterfoten, klykan. Ett fantastiskt fint avslut, men det är också Jonna. När Hammarby får lite fart på bollen där, då hinner inte Norrköping flytta över. Sen lite turligt, slarvigt och handfast på borten, men avslutet är helt briljant. Den sitter ju nästan i krysset. Hasums inspel blir misslyckat, men... Bra fanen tror jag sitter och funderar lite och så får chansen att visa vad hon kan. Här kommer frisparken ifrån Conny Kroos. Hammarby plockar ner den! Och gör 2-1! Hon har vänt på detta! Marka Hamano! Men Conny Kroos, fina frispark är det som ligger bakom det. Ett mycket vackert mål. Kolla på den här. Hon tar ner den på en yttersidan, lägger den till ett tillslag. Får hon ner den i farten och sen sätter dit det klassnedtaget, klassteknik. Den här är precis, hon vill ha den snett framför sig. Så hon lägger den till rätta till andra delen av foten och så bara smäller det bort det.